Hej och välkommen till Immanuelskyrkan där vi ska få fira gudstjänst. Och vi ska få fira gudstjänsten söndagen innan askonsdagen och innan fastan drar igång. Och vad fastan och vad askonsdagen och allt det där betyder, det ska vi få höra mer om i Henriks predikan. Henrik, han kommer att predika regelbundet här i Immanuelskyrkan den här våren när Anton är föräldraledig. Och det känns fantastiskt roligt att du är med oss så. Det är roligt att vara här också. Ja. Förhoppningsvis så får vi träffa snart i gudstjänst så att ni också får träffa Henrik lite sådär live. Det ser vi fram emot allihopa, tror jag. Och jag heter ju Annie Kirk och jobbar som pastor här. Du är ju pastor på Tidaholmsanstalten i vanliga fall och lite deltidsbonde. Precis. Ska vi be för gudstjänsten? Vi ber för gudstjänsten. Herre, jag tackar dig att du är här just nu och att du är överallt just nu. Du ser var och en av oss som tittar på detta och du vet var vi befinner oss och var vi står i just nu. Och vi ber att du ska tala till oss genom orden vi läser och genom de ord som sägs här. Hjälp oss att höra det du vill säga till oss, Herre. Vi lägger den här gudstjänsten i dina händer. I Jesu namn. Amen. Jag ska läsa dagens evangelietext som är hämtad ifrån Lukas evangelium, det 18 kapitlet och vers 31-43. Jesus samlade de 12 omkring sig och sade till dem: "Vi går nu upp till Jerusalem. Och allt som profeterna har skrivit om människosonen ska gå i uppfyllelse. Han ska utlämnas åt hedningarna. De ska håna och skymfa honom och spotta på honom. Och de ska prygla honom och döda honom. Och på den tredje dagen ska han uppstå." Av detta begrep lärjungarna ingenting. Vad han menade var fördolt för dem. Och de kunde inte förstå vad han sade. När Jesus närmade sig Jeriko satt där en blind vid vägkanten och tiggde. Han hörde en folkhop komma på vägen och frågade vad som stod på. Man talade om för honom att Jesus från Nasaret gick förbi. Och då ropade han: "Jesus, Davids son, förbarma dig över mig." Det som gick främst sade åt honom att vara tyst. Men han ropade ännu högre: "Davids son, förbarma dig över mig." Jesus stannade och sade till dem att leda fram honom. Och då mannen kom närmare frågade Jesus: "Vad vill du jag ska göra för dig?" Han svarade: "Herre, gör så att jag kan se igen." Jesus sade: "Du kan se igen. Din tro har hjälpt dig." Genast kunde han se. Och han följde med Jesus och prisade Gud. Och allt folket som såg det sjöng Guds lov. För ett antal år sedan så skulle mina föräldrar fira sin 40-åriga bröllopsdag. Och de ville fira denna dag tillsammans med familjen. Och eftersom familjen var utspridd lite över landet så bjöd de alla barnen med familjer till Vadstena. Det var en lämplig punkt att samlas på. Där skulle vi mötas till en dag och äta tillsammans och ha det trevligt. Och vid den här tiden så bodde jag i Vingåker. Och jag hade aldrig åkt mellan Vingåker och Vadstena förut. Så jag tänkte att jag behöver lite vägvisning, lite vägledning. Jag behöver helt enkelt en GPS i bilen, tänkte jag. Vid den här tiden så jag hade precis bytt telefon, men jag hade en gammal finsk telefon. Och det här var ganska länge sedan, men vid den här tiden så var de finska telefonerna lite kända för att ha bra vägvisare, bra GPSer. Och dessutom hade jag en liten mobilhållare i bilen så att den kunde sitta upp i fönstret på ett lämpligt sätt så att man kan köra säkert. Så jag tänkte för mig själv att det är nog bättre att jag tar min gamla telefon den här dagen.
för då kör jag säkrare och så kan den visa mig vägen. Sagt och gjort, när dagen kom så kopplade jag upp min gamla telefon. Jag skrev in Vingåker till Vadstena och den föreslog en väg. Jag tror jag till och med råkade kryssa i den kortaste vägen och så körde vi iväg. Och allt var frid och fröjd. Jag körde längs en asfalterad väg. Kändes bra, kändes åt rätt håll. Och allt kändes bra fram tills vi kom till ett samhälle som hette Regna. Då sa den här telefonen åt mig att svänga av den asfalterade vägen och svänga in på en grusväg. Jag tänkte för mig själv att det var lite märkligt kanske, men sen tänkte jag att telefonen vet nog ändå bäst. Så jag svängde av och svängde in på den här grusvägen. Och den var ganska bred och fin, men det går ju inte att köra så snabbt på grusvägar. Jag tittade på ankomsttiden på telefonen och såg att än så länge hade jag gått om tid, men jag såg samtidigt hur tiden liksom minskade hela tiden och tiden liksom tog längre och längre tid för mig. Och den här vägen blev liksom smalare och smalare. Telefonen sa åt mig att svänga av några fler gånger. Och till slut började jag verkligen undra om det här var rätt väg. Och efter en god stund så säger telefonen åt mig att återigen svänga av den här vägen. Och då svänger jag in på en liten väg som endast har ett par hjulspår och det dessutom växer gräs i mittsträngen. Och jag tänker för mig själv att här åker nog inte så jättemånga människor till Vadstena. Men mer hinner jag inte tänka förrän det tar tvärstopp. En vägbom är över vägen. För att göra en underdrift så blir jag lite irriterad. Jag talar ganska ärligt om vad jag tycker om den här finska telefonen. Jag funderar faktiskt seriöst på att öppna fönstret, slänga ut telefonen och backa över den. Ibland kan jag tycka sånt är lite befriande, att liksom förstöra någonting som förstört för mig. Men jag tar mitt förnuft till fånga. Jag slänger telefonen i baksätet och så tar jag fram min lite nyare telefon. Lite fruktigare touch. Och så skriver jag in Vadstena i den telefonen. Och den säger åt mig att vända om. Och det gör jag. Problemet är att jag har ingen mobilhållare till den här telefonen, så jag får lägga den i passagerarsätet bredvid mig. Och så får jag stå stilla och på något sätt titta vart vill telefonen att jag ska åka. Och sen åker jag och försöker lyssna vad den säger. Men gång på gång så får jag stanna bilen, titta på telefonen, se vart den vill att jag ska och åka en bit till. Lite krångligare, men jag kommer fram. Och jag kommer till och med fram precis i tid till middagen. Det gäller ju ibland att välja rätt GPS i livet. Ibland kan jag fundera på om den här episoden också kan vara en sorts bild av hur jag faktiskt ibland upplever mitt eget liv. För på något sätt så är man ju på en livsväg också i livet. Och egentligen kan jag bara tala för mig själv, men jag upplever att jag väldigt sällan väljer den här livsvägen helt själv. Ofta på något sätt har jag någon sorts vägvisare, någon sorts GPS. Även i mitt liv. Jag låter någon eller något påverka mina val och min livsväg. Och många gånger så kan jag uppleva att jag åker fram på en väg genom livet och det känns okej. Liksom. Det känns bra. Men ibland så kan jag också få lite samma känsla som jag fick på vägen till Vadstena. Alltså jag kan vara på en väg och känna, ja men det känns bra. Jag hoppas jag kommer fram, men någonstans så finns det en gnagande oro. Är det här rätt väg? Och ju mer man liksom vandrar på den där vägen så känner man mer och mer att det här är nog inte rätt. Och det finns till och med stunder i mitt liv
där jag också har mött en vägbom. Där det bara tar tvärstopp och jag kommer inte längre. Alltså även i mitt liv så har jag insett att det är väldigt viktigt att välja rätt väg i livet. Att ha rätt GPS också på min livsväg. Hur hittar man rätt väg i livet? Hur hittar man eller väljer rätt vägvisare i livet? Hur väljer man rätt GPS? Den här texten som jag läste är egentligen en ganska tydlig text om att Jesus vet vägen och att lärjungarna ofta inte har en aning om vilken väg som är rätt. Det som är väldigt tydligt i texten är att Jesus han berättar vad som ska hända. De ska nu gå mot Jerusalem. Och där kommer Jesus att tillfångatas. Han kommer att bli pryglad. Han kommer att dödas. För att sedan uppstå till liv igen. Jesus talar om påsken. Om korsfästelsen. Och uppståndelsen. Men lärjungarna begriper ingenting. De förstår ingenting. Hur den här vägen kan vara en bra väg att vandra på. Om du är bekant med historien så anar du ändå att den här vägen ändå leder till befrielse. Det är den här vägen som leder till förlåtelse. Men för lärjungarna så är vägen helt obegriplig. Och ska vi vara ärliga, så än idag så kan vägen te sig ganska märklig. Hur kan man frivilligt gå mot sin död? Hur kan man välja en sån väg? Hur kan den vägen leda till någonting bra? Men lärjungarna väljer att följa, trots att de inte fattar någonting. För vägen leder ändå till befrielse. Det vittnar den blinde mannen om. Jesus kan ta bort det som hindrar oss i livet. Alltså i förlängningen, han tar bort det som hindrar oss från att ta emot Guds kärlek. Alltså det är en väldigt tydlig text om att Jesus vet vägen. Och lärjungarna har egentligen ingen aning. Men hur gör man? Utifrån den här texten så kan man ju säga att det är Jesus som är vägvisaren. Det är bara han som har koll. Men hur gör man då? Det är väldigt lätt för mig att säga följ Jesus. Det är ganska lätt för kyrkan att säga följ Jesus. Men hur gör man det i verkligheten? På onsdag så går vi in i fastan. På onsdag är det askonsdagen. Och då börjar fastan i den kristna kyrkan. Och jag tror att just själva fastan faktiskt kan vara en hjälp på vägen för oss. Jag vet inte hur bekant du är med det här fenomenet. Min subjektiva känsla är att det är inte så många som fastar idag som vi kanske gjort historiskt sett. Men ändå, det är en väldigt viktig period i den kristna kyrkan. Historiskt sett så är det här en förberedelsetid på den viktigaste högtiden under året. Påsken är det allra viktigaste i den kristna kyrkan. Den högtiden är den allra viktigaste och vi behöver förbereda oss på detta. Och
I den kristna kyrkan så fastar vi i alla fall ordentligt i 40 dagar. Man tänkte att den siffran är bra för att Jesus var i öknen i 40 dagar och fastade själv. Moses och Israels folk var i öknen i 40 år och det verkar vara en okej siffra, just det där med 40. Så 40 dagar innan påskdagen börjar alltså vår fasta. Och du kanske har hört talas om ritualer där man på askonsdagen kan få ett kors ritat i pannan med aska. Kanske fundera lite vad det kan betyda. Du kanske hör talas om historier där man kanske framförallt förr liksom beströdde människor som hade gjort fel, som hade syndat med aska just på askonsdagen. Och så att säga symboliskt sett drev ut dem ur den kristna gemenskapen. För att sedan på skärtorsdagen få ta emot nattvarden, förlåtelsen, bli rena, alltså skära, därav namnet. Och liksom komma in i gemenskapen igen. Du kanske har hört talas om detta och tycker att det känns kanske lite märkligt. Du kanske också har hört talas om att man ibland avstår från viss sorts mat under fastan. Att på tisdag är det egentligen den dag vi ska äta en semla. Som en sorts förberedelse på att gå in i fastan. Att vi äter någonting gjort av ägg och mjölk och vitt bröd för att man under fastan väljer bort dessa produkter. Du kanske har hört talas om det. Och så tänker det där känns lite jobbigt. Visst, man får ju bryta fastan på söndagarna, för då firar vi den lilla påsken. Men ändå, det kanske känns lite träligt när du tänker på att fasta i 40 dagar innan påsk. Men jag skulle vilja beskriva fastan som en tid då man får möjlighet att stanna upp. Se på sitt liv, kanske se saker som inte är så bra. Men framförallt en möjlighet att vända tillbaka till Gud. För det är det som fastan egentligen handlar om. Att vända tillbaka till Gud. Ibland används orden bot och bättring under fastan. Och det låter väldigt dystert på ett sätt. Men egentligen handlar de orden inte främst om att vi ska försöka sluta göra dåliga saker för att bli fullkomliga människor. För det kan vi inte i oss själva. Vi själva kan inte klara av att vara fullkomliga. Utan det är Gud som gör det. Vi behöver vända tillbaka till Gud. För det är bara han som kan ge oss förlåtelse och hjälpa oss på den rätta vägen igen. Fastan handlar om att vända tillbaka. För jag tror att det gör någonting med oss. När vi avstår någonting till förmån för något annat. När vi avstår någonting till förmån för Gud. För att ge plats för Gud i våra liv. När man avstår en viss sorts mat så blir ju på något sätt varje dag en påminnelse om Jesus. Om vad han har gjort för oss. Vad han avstod för vår skull. För vår räddning. Man kan också avstå från saker som tar min tid. Till exempel om jag skulle avstå från sociala medier under 40 dagar. Tänk vad mycket tid jag kunde få till saker då. Tid till att tala med Gud. Tid till att läsa Bibeln. Tid till att kanske göra saker för Guds rike. Kanske ringa någon som är ensam just nu. Att avstå någonting till förmån för något annat. Men det är klart. Vi lever i en tid då vi har avstått väldigt mycket under snart ett år. Den här pandemin har inneburit att
att många av oss har fått avstå kanske det som vi uppskattar allra mest. Gemenskap på olika sätt. Varför ska vi under 40 dagar ytterligare avstå saker mitt i detta? Jag tror att det finns en väsentlig skillnad i att tvingas att avstå och att välja att avstå. Tvång har sällan positiva erfarenheter med sig. Medan att göra någonting av fri vilja, det kan faktiskt frigöra någonting inom oss. Jag vet inte hur ditt liv ser ut just nu. Jag vet bara hur mitt liv ser ut. Och det jag vet är att jag behöver gång på gång stanna upp och se på mitt liv och faktiskt se om jag har rätt GPS i livet. Min önskan under denna fasta, det är att jag skulle säga till mig själv och kanske också till dig att på onsdag så börjar jag att avstå någonting till förmån för Gud. Att jag avstår någonting i mitt liv för att ge mer plats åt Gud i det. Och min önskan är att den här perioden ska hjälpa mig att helt enkelt vända tillbaka till Gud. Att jag på något sätt ännu mer väljer honom som min GPS i livet. Att jag väljer Jesus som min GPS i livet. Min önskan är att vi tillsammans den här fastan skulle kunna få vända tillbaka. Tillbaka till Gud. Och att vi efter 40 dagar tillsammans med hela vår värld på olika sätt får fira en uppståndelse tillsammans. Amen. Fastan, den handlar ju om att vända tillbaka till Gud. Att vända honom, att använda Jesus som GPS i våra liv. Att hela tiden ha honom som fokus och som mål. Och som den som vi får vandra tillsammans med genom våra liv. Och nu inför fastan så vill jag skicka med er de här två frågorna som Henrik ställde i sin predikan. Vad kan vi avstå för att göra mer plats för Gud i våra liv? Och vad kan vi avstå för att få mer tid tillsammans med Gud eller till att göra bra saker, till att finnas där för våra medmänniskor och skapa goda vanor i våra liv? Fundera på det och ta med dig de frågorna kanske inför askonsdagen på onsdag när fastan börjar. Så vandrar vi de här 40 dagarna fram till korset tillsammans. Nu ber vi en avslutande bön för vår gudstjänst. Jesus, tack att du vill möta med oss. Tack att du vill gå tillsammans med oss och vägleda oss, Jesus. Tack att du vill vara den här GPSen som visar oss på vägen närmare dig, Jesus. Och Herre, jag ber för de här 40 dagarna som ligger framför oss nu, eller drygt 40 dagarna är det ju, fram till påsk, Jesus. Vägled oss, Jesus, genom den här fastan. Visa oss på hur vi kan skapa plats för dig i våra liv. Skapa plats för goda vanor, Jesus. För oss närmare dig, Herre. Det ber vi om i ditt namn. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.